Ohoho. Här har vi två saker. En ska bort och en ska vara kvar. Den som ska vara kvar ska ha två i sig. Och vilken kan det vara? Här har vi chili. Ch-i-l-i. Och fil. F-i-l. Där... Hallå, där, vad är ja, det? Ja, ja. Bra, bra, bra. Vet du vilken av de här som har två i sig? Det är den här. Kolla. Ja. I. Ja, jag vet. Nej. Chili, ja. I. I, två i. Den är kvar och inte den. Nej, ja. Så. Tack så mycket. Ja. Sh. I. L. I. Chili.